Hej och välkomna till ny vlogg. Jag är helt andfådd. Jag kom precis hem från jobbet. Hej Siri. Som ni kan se så behöver jag tvätta mitt hår. Alltså det är så kallt på morgonen när jag cyklar till jobbet. Jag har ju underställ och allting. När jag cyklar hem är det liksom inte kallt. Så blir jag så jävla svettig. Som vanligt är mitt hår gult. Det är ett återkommande problem i mitt liv. Så det ska vi försöka göra någonting åt. Jag ska faktiskt köra på Maria Nina Cool Cream. Jag har använt den innan. Men då använder den på blött hår. Och den är lite mer effektiv om man lägger den på torrt hår. För håret suger åt sig pigmentet mer. Alltså ni ser, jag har satt två utväxter. Jag har den här fejkade utväxten som jag har färgat. Som är mycket varmare och även ljusare än min vanliga utväxt. Mamma, är det synd om dig? Det känns som det var typ 100 år sedan jag vloggade. Men det är det inte. Förra helgen vloggade jag. Denna veckan har faktiskt gått jättelångsamt. Jag vet inte varför. Men det har verkligen gått, alltså, jättelångsamt. Jag kör ju alltid så här, alltså, superhårspa på fredagar. För det är ju då jag tvättar håret. Då kör jag inpackningar, som denna nu, färginpackning. Och så brukar jag köra Olaplex-inpackning. Men det gör jag inte idag, för jag har jättelite kvar. Så jag avvaktar lite med det. Men jag ska köra inpackning sen. Efter att jag schamponerat håret. Jag vet inte riktigt vilket jag ska göra idag. Om jag ska göra Moroccan Oil eller Maria Nila. Jag vet inte. Vi får se. Vi åker till en second hand butik. Till den största som finns i Motala. Och den är ganska stor faktiskt. Det är återvinningen vid Allévägen. Jag har köpt julkaffe. Tonor, aprikos och nejlika. Jag känner inte sådana smaker. Men det var ett gott kaffe. Och jag ska dricka det nu. Jag har faktiskt fixat mat. För klockan är lite över 5. Och jag kom på att jag var jävligt hungrig. Så jag har gjort potatis. En liten sån här kornfilé. Och lite beja. Sebbe har ju börjat på sitt nya jobb. Så han jobbar ju helg. Så när jag är ledig så jobbar han. Alltså mina händer blir jättekonstiga. Alltså kolla, det ser typ ut som att min hud är typ plast. Och så får jag såna här utslag. Kolla, så knottrar. Ser ut som jag är typ 80 år gammal. Alltså jag har typ två grejer jag behöver göra den här helgen. Jag skulle behöva gräva fram julgrejerna bara för att se vad vi har. För att jag är inte säker på att vi kan hänga upp julstjärnorna här. För att ha ingenstans att hänga dem. Så då kanske vi behöver köpa fötter till dem istället så de kan stå. Sen så har jag fixat en present till Sebbe. För det är ju farsdag på söndag. Så jag ska ge han en present och så ska jag skriva att det är från Selma och Siri. Så när jag var på ICA så köpte jag så här saker som han tycker om. Och så ska han få det. Så, nu har Sebbe kommit hem efter en hård arbetsdag. Godnatt. God morgon. Det har inte gått jättebra med att sova länge. För att jag har vaknat typ så här 10 gånger. Jag ska göra kaffe i alla fall. Jag har jättemycket problem med hur jag sover. För att jag sover aldrig alltså en hel sammanhängande sömn. Till exempel som den veckan när jag jobbar förmiddag. Jag somnar kanske vid 10-11. 10-11-12 där omkring. Sen när klockan är 2 ungefär så vaknar jag. Och så varenda natt
Och sen efter det kan jag inte somna. Så jag ligger vaken tills klockan är... Alltså tills klockan ringer 16:30. Och alltså det är verkligen skitjobbigt, för jag får aldrig sova liksom en hel natt. Och om jag kanske ibland lyckas jag somna om. Men det tar ju ändå alltså minst en timme för mig att somna om. Och alltså det blir ju inte många timmar som jag sover på en hel natt. Och jag har haft det så typ hela året. Alltså jag har sovit jättedåligt det här året. Jag har haft svårt att somna. Jag har inte sovit sammanhängande. Och jag har liksom inte fått en bra sömn någon gång. Så det är skitstörigt. Men jag ska dricka min kaffe nu. Och sen tänker jag att jag ska fixa mitt hår. Och så ska jag sminka mig. Så att jag, för att jag försöker att i alla fall en gång i veckan fixa mig. För att jag mår bra av det. Sen så tror jag att vi ska leta julgrejer. Så att jag får kolla vad vi har. Så att vi inte köper någonting onödigt. Jag la upp en sån här katthår. Alltså, katter. Skaffa aldrig katter med hår. Jag blev galen. Nej, men jag la upp en sån här ställa en fråga till mig på Instagram. Så jag tänkte att jag skulle svara på lite frågor i denna vloggen. Om ni vill vara delaktiga i det så följ mig på Instagram. För ibland lägger jag upp saker där. Alltså jag är inte så här världens aktivaste på Instagram. Men ibland lägger jag upp saker. Skulle du rekommendera att flytta till Helsingborg? Hur länge har jag bott här? Vi flyttade hit i mars. Och nu är det november. Alltså jag trivs skitbra. Både jag och Sebbe har liksom sagt att... alltså vi kommer nu troligtvis aldrig flytta härifrån. Utan det här vi vill bo... Det här vi vill köpa hus. Ja, vi kommer stanna här. Helt enkelt. Så här brukar jag inte göra. Det var lite konstigt. Vi bor i Mariastaden. Och vi trivs bra här. Det är ett alltså väldigt lugnt område. Här bor ju typ bara barnfamiljer. Alltså väldigt mycket nybyggt. Det är ju liksom en ny stadsdel. Alltså vi bor liksom... I utkanten, så här är det liksom verkligen så här. Det som är här är nytt. Och håller på att byggas. Vi trivs bra här. Det är liksom, det är enkelt att ta sig in till centrum. Det går bussar och så här hela tiden. Det går tåg. Som jag har ju jättelätt att ta mig till jobbet. Jag cyklar ju till jobbet. Tar typ max en kvart. Som Sebbe, han jobbar mer... Alltså han jobbar mer åt Torekov-hållet. Hans jobb ligger nästan i Torekov typ. Han har ju väldigt enkelt att komma ut på A6an. Så att han liksom enkelt kan ta sig till jobbet och så här. Så det är väldigt bra ställe att bo på om man, ja men om man pendlar. För att det är enkelt att ta sig ut på motorvägen. För att både ta sig liksom neråt till landet och uppåt till landet. Och alltså det är ju lite off. Det är liksom inte jättecentralt. Men som sagt, det är väldigt enkelt att ta sig in i centrum. Och jag själv skulle inte vilja bo in i centrum. För alltså det passar inte mig alls. Det är för mycket människor i rörelse. Det är... Alltså nej, det är inte min grej. När det gäller typ så här när vi vill köpa hus och så här. Så skulle jag vill inte köpa hus här. Det tror jag inte. Sebbe vill det för att han trivs väldigt bra här. Men jag skulle typ inte vilja det. Just för att det typ... Det är bara nybyggda hus. Jag vill inte ha ett nybyggt hus. Men sen också att jag typ vill ta mig lite längre in till centrum. Och typ närmare havet. Men vi trivs väldigt bra här. Bra ställe att bo på. Alltså det enda negativa är ju liksom så här. Ja, det är nybyggda lägenheter och skit. Och det är jättedyrt. När det är liksom hyres. Absurt hur dyrt det är med en lägenhet. Men det är ju liksom ingenting ovanligt. Och det är jättesvårt att få en lägenhet. Och vi är väldigt glada att det var så pass lätt som det var för oss att få en lägenhet. När vi skulle flytta hit liksom. Detta var första lägenheten jag sökte. Och,
Och jag fick den liksom. Jag tycker att Helsingborg är helt perfekt. Det är liksom, jag skulle inte vilja bo i en jättestor stad. För jag, alltså jag tycker det blir för mycket. Det är för mycket folk, det är för mycket intryck. Jag gillar inte riktigt det. Men sen samtidigt så vill jag inte bo i någon liten jävla håla. För att det finns ingenting att göra. Detta är liksom perfekt. Här finns alla affärer man någonsin behöver. Här finns saker att göra. Just här där vi bor också är det så här. Alltså jag trodde inte att det skulle vara så här när vi flyttade hit. Men det är jättefin natur. Som vi har ju jättenära till Pålsjö. Och jättefint att gå. Och, ja, nära till stranden. Kan man gå och runda där fint. Alltså jag tycker Helsingborg är väldigt fint. Det finns väldigt mycket, ja, men natur liksom i själva staden. Och det uppskattar jag väldigt mycket. Och jag trodde faktiskt inte att det skulle vara så. För att jag har, alltså innan vi flyttade hit, jag har typ varit i Helsingborg en gång innan. Så det är ingen aning om vad vi liksom gav oss in på. Men det blir bra så här. Och jag, ja, jag trivs. Alltså som sagt, vi kommer nog troligtvis bo här hela livet. Alltså jag kan inte tänka mig att bo någon annanstans. Alltså jag hoppas verkligen att min ögonbrynspenna ska ta slut snart, för då kan jag köpa en ny som är mycket ljusare, för att jag har liksom, jag har blont hår och typ svarta ögonbryn och jag vill inte ha det. Men alltså, vi har inte bokslaget där, så där står jag och sån. Jag tänkte faktiskt rasta katterna lite. De har inte fått vara ute på balkongen på hur länge som helst. Alltså det är ju liksom inte så konstigt, det är ju kallt ute. Och ja, jag vill inte sitta där ute om det är typ bäckmörkt och så här heller. Men nu är det ändå, regnar inte och så här. Vilket det brukar göra varje dag. Så jag tänker, vi ska gå ut. Nej men där ska vi inte gå ut, Selma. Nej. Vi går ut på balkongen lite. Okej, nu ska vi se om vi kan hitta några julsaker. Nu har ni faktiskt fått vara ute. Nu får ni faktiskt vara nöjda. Ska vi in i vårt kära förråd. Ja. Julgrejerna är bakom allting här. Jag hittar grejerna. Och Siri har redan börjat tugga på julgranen. Alltså vi har ju inte mycket julsaker. Allting är i den här lådan. Den där sjukt fula julgranen. Den skulle man vilja slänga. Men det är Sebbes. Och hans kulor. Kul. Ja, direkt till misarna. Detta året så vill jag köpa en riktig julgran och ha. Men alltså nej, vi kommer inte göra det. För att, alltså det funkar inte. Katterna kommer välta skitet och här är inte riktigt plats. Så jag skiter i julgranen och så kör vi på den fula plastgranen. Jag hittar även plankan här, eller den här hyllplanet. För det ramlar ju ner härifrån. För det var en katt som skulle hoppa upp där. Som ni kan se så har den ena konsolen där lossnat. Sätt upp den och sätt upp hyllan igen. Jag ska sätta ett shotglas med ättika på hyllan. Så att inte Siri får för sig att hoppa upp där igen. För det var det som hände. Hon hoppade upp på hyllan. Och då ramlade allting ner. Plus att hon välte liksom Sebbes datorskärm och allting. Och det kunde ha blivit väldigt dyrt. Men jag ska sätta en, ja, shotglas med ättika där. För då kommer hon inte hoppa upp där. Ingen av dem för... Alltså de hatar doften av ättika. Jag måste hämta Sebbes jävla gubbe i garderoben. Trots på att den ligger där inne. Här är han.
Ska jag försöka bygga ihop den här. Här ligger han i garderoben. Jag vet inte riktigt hur de här jävla vingarna ska sitta. Hej. Ja, det var det när du vette ner. Ska han få stå där? Den här tavelramen som gick sönder. Eller jag hoppas att den inte är sönder. Att det bara var så att allting ramlade ut bara. Så. Då var hela nördväggen fixad igen. Ska jag bara fixa ättikan och sätta där också. Jag kom på att vi måste köpa kattsand. Jag skulle gjort det innan. Men så har jag glömt bort det. Så nu när jag rensade garderoben så såg jag det att vi har bara en öppnad. En öppnad påse med kattsand. Så vi måste köpa ny. Vi handlar alla våra kattgrejer förutom kattmaten. För kattmaten brukar vi köpa på granngården. Bara för att det är liksom smidigt att köra dit och bara köpa. Annars så brukar vi alltid köpa alla kattgrejer. Leksaker, sand, på Zooplus. För de är billiga. Det går snabbt. Det kommer hem till dörren. Ja. Och det är den här vi alltid köper för katterna tycker om den. Man får två stycken 14 liters påsar för 179. Jag tänkte att jag skulle svara på en till fråga. Hur trivs du på ditt nya jobb? Och jag trivs bra på mitt nya jobb. Jag har trevliga kollegor och arbetsuppgifterna är helt okej. Alltså jag trivs, det är bra. Det enda jag inte tycker om det är arbetstiderna och jag kan liksom, alltså jag kan inte göra så jättemycket åt det. Det är som det är. Det är inte jättekul att jobba treskift. Men det hade kunnat vara mycket värre. Jag har ju hellre de här arbetstiderna än att ha arbetstider där man till exempel jobbar morgon ena dagen, sen jobbar man kväll nästa dag, sen kan man behöva jobba natt någon gång och sen helt plötsligt ska man jobba morgon igen och sen kväll. Och att det bara liksom är så här blandat. Då tycker jag ju att det är mycket bättre att jobba en vecka morgon, en vecka natt och en vecka kväll. Nu har jag typ gjort allting. Jag har kollat julgrejerna. Vi kommer typ inte behöva köpa någonting. Jag var tvungen att importera lite filer till datorn för mitt minneskort till slut. Så det tog lite tid. Men jag har bara legat här i sängen. Nej, soffan. Selma kommer vara jättemysig. Hon kommer la sig på min mage. Så vi har myst en massa. Jag har även satt in lite potatis i ugnen. Så jag ska göra kvällsmat. Klockan är snart 6:30. Jag är ganska tråkigt. Alltså jag har ingenting att göra. Så jag är ganska uttråkad. Jag har väldigt många timmar till som jag ska vara vaken. Men jag har massa att redigera. Så jag måste ändå sätta mig och försöka i alla fall bli färdig med två videos. Hatar mascara. Jag tänkte att jag kan ta en till fråga när jag ändå sitter här. Äter du vegansk / vegetarisk mat? Tips på goda recept. Ja, alltså jag äter ju vegetariskt. Alltså ibland vid få undantag så kan jag äta fisk. Aj, mitt ögonbryn. Fisk och skaldjur. Men det är liksom ingenting som jag gör ofta. Och det är typ så här vid finare tillfällen. Och liksom här hemma så gör vi alltid vegetarisk mat. Och vi gör oftast alltså helt växtbaserad mat. Just för att Sebbe är liksom laktosintolerant också. Så då är det liksom lättast att använda, ja men typ så här havremjölk och havrematlagningsgrädde och så här, för att vi hade ändå behövt köpa laktosfria produkter, så då kan man ju lika bra köpa mjölkfria produkter. Jag äter inte kött, jag äter inte kyckling och jag äter oftast inte fisk och skaldjur. Och tips på goda recept, det är väl bara till, alltså all mat som
alltså all vanlig mat som man kan tänka sig, alltså spaghetti med köttfärssås, wok, lasagne, kålpudding, biffar med sås, alltså all mat som man kan tänka sig att man äter går att göra vegetarisk på genom att göra det typ på exakt samma sätt som man gör när man gör med kött, bara att man byter ut köttet mot något annat. Alltså oftast när jag ska göra någonting, till exempel som när jag gjort kålpudding och sånt här, då följer jag ett recept som är gjort för kött, bara att jag byter ut köttet mot ett vegetariskt alternativ. När jag gör biffar, samma sak där, jag använder samma recept som till kött, bara att jag inte behöver använda till exempel ägg, för att jag använder så formbar färs så det formar sig ändå. Så alltså egentligen, alltså använd vilka recept som helst och bara byta ut köttet mot något annat, så är det jätteenkelt att göra vegetarisk mat. Alltså vi äter väldigt mycket typ husmanskost egentligen, för det är enkelt att göra, det är lätt att göra stora batcher, tänkte jag säga, men stora portioner, så att det blir mycket matlådor och sånt, och det är liksom gott. Så mycket sånt lagar jag, som jag gjorde kalops för inte så jättelänge sedan. Det var så sjukt gott, alltså riktigt gott. Och jag gjorde egna inlagda rödbetor och sånt här. Alltså jag tycker ju det är kul att laga mat, så jag försöker ju oftast prova på lite nytt, och sen ibland så är man trött och då gör jag typ så här makaronpudding. Men ja, alltså mina tips när det kommer typ så här till vegetarisk mat, det är bara, alltså kolla på vilka recept som helst och bara byta ut köttet mot något växtbaserat alternativ. Och samma sak om man inte vill äta mejeriprodukter, byta ut mejeriprodukterna mot växtbaserade alternativ. Så det är faktiskt, alltså jag tycker det är enkelt, men sen samtidigt så har jag, alltså jag har inte ätit kött sedan jag var 14 typ. Så jag tycker det är ganska lätt att alltså göra vegetariska rätter. Och sen samtidigt nu för tiden också, det finns så himla mycket substitutor som inte fanns liksom för bara så här 5 år sedan. Som jag sagt 10 000 gånger nu, aj, byt ut köttet bara. Det är jätteenkelt och man kan göra vad som helst. Sen man har slaktat en tomte. Och Sebbe skäller på mig. För att jag har haft julgrejerna framme. Där. Man hade tagit upp den. Och ätit den. Så behöver jag sätta in grejerna. Nej du Sebastian, jag tänker sälja din katt. Sälj inte jävla katt, din dumma jävel. Jo. Nej, då kan du flytta. Kan du göra det? Selma kan flytta. Nej, Selma flyttar ingenstans. Jo, hon bara tar sönder grejer. Det gör inte jag. Du tar sönder saker hela tiden, vad fan köper du? Sebastian, vad har jag tagit sönder? Ser man nej? Vad har du inte tagit sönder? Du tog sönder golvet, Tova. Nej. I helvete tar man sönder ett golv. Sebastian, du har tagit sönder vår lakan och våra matlådor. Jag har tagit sönder er matlåda. Två. Ett lakan för tillräckligt. Min katt har inte bitit. Jo, det har du. Nej. Jo. Vilken annan? Du har tagit sönder 2 stycken. Va? Var är du? Hemma. Ja. Jag lägger på den. Ja. Yes, hej. Hej. Hade du inte det jag ropade på dig, Selma? Har du ropat på mig? Ja, men jag skulle låsa upp. Hej. Ska du inte klappa dem? Jo, men de skulle säga. Hallå, Selma. Kom. Selma. Kom då. Ja. Kom då. Hej. Får inte klappa dig. Det är din favorit hemma. Hej. Hej. Det var inte jag som kom hem.
god morgon. Alltså jag skulle sovit mycket längre. Men alltså jag kan inte sova på dagen. Jag är lite orolig, jag får se hur det kom till mig och så möts vi och sånt här. Och det ser jättekonstigt ut i hennes mun. Hon har typ så här en lös hudflärp inne i munnen. Och det har hon inte haft innan. Så jag vet inte riktigt vad hon har gjort. Och det är lite svårt att kolla på henne, för hon tycker inte om när man liksom, alltså håller fast henne och sånt här. Men jag har kollat lite, det ser konstigt ut. Men jag har skrivit det till Seppe så han får kolla på det sen. Så får han i så fall boka tid till veterinären nu i veckan. När han är ledig så han kan ta henne dit. Alltså hon verkar liksom inte ha ont så här när man inte är där och pillar. Och hon har inte ont när hon äter heller. Nu ska jag fixa Seppes present. Jag tänker att han kommer sätta sig här. Så jag har köpt en Trocadero. För det tycker han om. Tror jag i alla fall. Eller så har jag hittat på det själv. Såna här. Majskakor tycker han om. En sån här. Det tycker han om. Och sen KitKat vet jag att han gillar. Och han har sagt att han har velat prova denna. Så den köpte jag också. Och sen så köpte jag en sån här liten chips bara. Oj Selma, den ramlar nästan ju. Så. Fin present. Jag är bäst. Nu ska jag göra lite mat för att vi behöver fylla på med matlådor. Så jag ska göra spaghetti och köttfärssås. Och jag tänkte visa hur jag gör. Så här har vi vitlök och gul lök. Och gul löken har jag så här rivit. Och vitlöken har jag hackat. Och jag tycker liksom om mycket lök. Bara var det 6 klyftor vitlök. Och så en gul lök. Färsen som jag använder idag är den här. Icas egna sojafärs. Har faktiskt aldrig provat denna innan. Så vill jag i sojafärsen. Och sen så steker jag bara det här tills det har, alltså tills allting har fått färg. Och inte är frustet längre. Nu är det dags med passerade tomater. Och jag häller i 2. Och jag använder alltid passerade tomater. Man kan använda krossade också. Men jag tycker inte om när det är bitar från tomater i köttfärssåsen. Det tycker jag är ganska äckligt. Så jag tar hela förpackningen. Nu ska jag i matlagningsgrädde och jag använder den här från Oatly. Det är den jag tycker är godast. Och jag häller i en riklig mängd. För både jag och Sebbe gillar när det är riktigt krämigt och gott. Och sojafärs absorberar ändå ganska mycket av vätskan. Så man kan använda ganska mycket vätska när man lagar mat med sojafärs. Och eftersom det ska bli matlådor så kommer pastan också absorbera mycket av vätskan. Så jag tycker om att göra det lite extra såsigt. Sen så har jag i lite salt, lite svartpeppar, vi har lite lökpulver, det kan aldrig bli för mycket lök, den har ju fastnat. Och så har jag alltid i lite curry, jag tycker det blev en god smak faktiskt. Det ska inte vara för mycket, det ska ju liksom inte smaka curry, men det ska finnas en hint. Och sen så är faktiskt den här köttfärssåsen klar. Jätteenkelt att göra och det är jättelätt att liksom göra en väldigt stor mängd, så att det blir många matlådor. Jättegott är det, lite ketchup på brukar vi köra, jag gillar ketchup. Alltså det är så kallt, jag fryser. Jag ska göra en liten ansiktsmask tänkte jag. Men jag vet inte riktigt vilken jag ska använda. Hej! Åh, min lilla.
lilla Selma. Min lilla Selma. Min lilla, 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 lilla Selma. Den här guldmasken. Alltså, vet ni en sak som jag har tänkt på? Alltså jag känner att jag bara börjar bli gammal. Som för ett tag sedan så kom ju den här uppdateringen till iPhone. Den här som kunde göra att man kunde ändra sin hemskärm och såna här saker. Och jag har liksom varit sån här som... Alltså jag har vägrat att uppdatera telefonen. För att jag har tänkt att bara... Alltså jag orkar inte att telefonen ser annorlunda ut. Och jag inte vet vad sakerna är. Och jag pallar inte lära mig någonting nytt. Och till slut så uppdaterades min telefon av sig själv. Så nu har jag ju det. Och jag är tvungen att ha det. Men jag vägrade liksom. Och jag bara tänker, alltså vad är det för gubbfasoner? Alltså det är som en gammal gubbe. Bara, nej nu har jag minsann haft den här telefonen i 30 år. Och jag tänker inte uppdatera till någonting nytt. Det är typ jag. Nya Instagram-uppdateringen. Alltså jag är typ helt handikappad och kan inte använda Instagram. För jag trycker fel hela tiden och jag vet typ inte vad jag ska. Och jag bara känner att jag kommer aldrig lära mig det. Nu har jag fått på mig mitt underställ i alla fall. Jag ska fixa lite yoghurt och kvarg som jag ska ha med mig. Alltså jag är inte alls taggad på att gå ut. Och det är så kallt. Och alltså ni vet när man är så här lite trött. Och så är det kallt och man vill bara krypa ner under täcket i sängen och aldrig gå upp. Men ja, jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här vloggen. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Glöm inte att kolla in min Instagram. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg som kommer upp på kanalen. Hejdå!